Sirar. Och jag sjunger om Hanna. Och jag kom, fan vad det här var svårt. Jag brukar vara bättre, men nu ska jag rimma på något sätt på improviserare. Och det blir nästan ett rim. Dollar, sedlar. Och det var lite lång sök. Lång, hallå, lång, jag fokusera. Och jag ska sjunga om Hanna igen. Hanna, hon är min nya vän. Ja, det var ju jättefint. Den var ju väldigt fin. Avundsjuk. Jag ska sjunga om honom igen. Hon är min nya vän. Wow. Jättefint. Och nej, jag brukar vara mycket bättre på att improvisera då. Nej, det brukar jag inte vara. Jag brukar vara jävligt kass för det där.